SM-tävlingarna i orientering hade i år förlagts till trakten av Rimforsa, 4 mil utanför Linköping. Och vid starten i morse gynnades man av ett härligt höstväder där solen fram på förmiddagen spred värme från en hög himmel. Favoriternas antal var stort, kanske större än i något tidigare SM, och bland de första ut på banan hittade vi här alldeles nyss Jan Eliasson och årets stora stjärnskott nummer 20, P.O. Skogum från Hällefors. Det var med andra ord i ovisshetens tecken man släppte ut löparna på den drygt 15 kilometer långa banan. Man använde sig också för första gången i ett individuellt SM av 25 000-delen, ett kartblad som arrangörsklubben Linköpings OK färdigställt för just årets SM. Det tycktes inte vålla några större besvär och vid första kontrollen efter dryga 2 kilometer droppade löparna in helt enligt vad man väntade. Kontrollerna var förhållandevis svårt placerade, något som löparna dock tog igen på den detaljrika kartan som eliminerade de största slumpmomenten och gav orienterarna en fair chans. Vid första kontrollen låg P.O. Skogum mycket bra till, liksom Jan Eliasson, men båda åkte efterhand expresshiss ned för prislistan, medan Björn Ekblom med nummer 24 höll sig kvar. Och vid första kontrollen låg han i toppskikt, där man också hittade slagkraftiga namn som Anders Morelius, Sven Andersson och Bengt Månen Karlsson. Och nästa gång vi hittade löparna hade man avverkat drygt 2/3 av banan vid 10:e kontrollens utskänkning av sockervatten och andra livsgivande livselixir. Där hade man börjat klumpa ihop sig och det var trångt framför kontrollanterna som för det mesta fick löparna neddansande nästan mitt på det dukade bordet. Terrängen var, som jag tidigare nämnde, mycket omväxlande och den mjuka, löpvänliga skogsterrängen avbröts mycket ofta av kärva och knegiga motlut och klipppartier. Särskilt för de löpare som gick kompass mot 11:e kontrollen bjöds mycket motstånd av naturen. Vid 10:e kontrollen överraskade Lars Johansson från Skogshjortarna i Allingsås att hålla 61 års mästare Bertil Normans stången, men var i mål dryga 2 minuter efter dalmasen. Inte heller Bertil Norman, som här stämplar, lyckades i någon högre grad utan hamnade på 15:e plats. Det var istället mellan helt andra löpare som slutstriden kom att stå. Ulf Smedberg var först i mål bland segeraspiranterna och ledde tävlingen ett bra tag i kraft av sitt låga startnummer. Men sen kom Björn Ekblom med nummer 24 och tog ledningen med dryga 2 minuter. Och man trodde att här har vi årets mästare. Och det hjälpte inte att Anders Morelius med nummer 48 spurtade i mål. Han var slagen med 1/2 minut. Det var först när sista radiokontrollen annonserade Hans Ekberg med nummer 100 som man förstod att sensationen var på väg. Och den unge Arboga-grabben kunde hålla sträckan ut och vann mästerskapet med 1 minut till godo. Och i slutspurten drog han med sig Yngve Wigert med 99 till en klar 4:e plats. Idealtiden var satt till 1:59 och segraren hade 2:11. Inför årets SM i orientering kunde man hitta ända upp till 15 förhandsfavoriter och likväl så hittar man segraren bland de helt otippade. Hans Ekberg heter han, 22 år från Arboga. Hans, hur känns det att som 22-åring ta sitt första SM? Det känns bra, mycket bra. Vad gör du nu? Jag går på idrottsfolkhögskolan på Bosön. Ja, kommer från Arboga och varit här nere och tävlat mycket? Jag har åkt omkring ganska mycket i Sverige och tävlat. Är det ett av dina mål att kunna komma så långt som möjligt här i Sverige för att lära känna olika kartor och olika landskap? Det är dels intressant att åka runt och tävla och dels roligt också olika tävlingar att komma ut. Det var premiär för en ny karttyp, en 25 000-delare som ni sprang på idag första gången individuellt. Hur var den? Den var bra, mycket bra. Vad är fördelarna med den? Det är att man kan utnyttja mindre kontrollpunkter och då blir det mer orientering fram till kontrollen. Du anser själv att du är bättre orienterare än vad du är löpare? Det tycker jag själv i varje fall. Tycker du att den här nya kartan kommer att ändra på orienteringen på något sätt? Ja, chansmomenten kommer väl bort. Det måste bli bättre eller mera kartläsning. Och vad är dina närmaste mål nu? Ja, det är väl att tävla som vanligt. Du är inte färsk svensk mästare fast du blev mästare idag? Nej, jag var med och vann budkaveln i fjol höst uppe i Grängesberg. Och du tänker fortsätta med de här ETSM-tecken varje år? Ja, jag så gott det går. Och damernas tävling som avgjordes samtidigt med herrarnas fast på en annan bana gick helt överlägset till storfavoriten Ulla Lindqvist som slog fjolårsmästarinnan Emmy Gauffin från Gotena med över 7 minuter.